Så kolla här vilka frukost goals. Wow. Bananpannkakor med bär och honung och Nutella. Alltså det är så kul, för att när jag kom igår, då hade Hanna en överraskning till mig, kolla här. Den här jättefina påsen med en rosett på. Och hon bara, det är inget speciellt. Och jag bara, nähä, vad är det då? Vet ni vad det är i? Det är alltså det roliga, det är verkligen ingenting speciellt. Men jag blev så jävla glad, kolla. Det är såna här små handdukar som man kan använda när man tvättar bort smink och sånt här. Och jag blev så himla glad för att jag vill ha såna här handdukar så länge. Alltså men det är så himla tråkigt att köpa sånt. Alltså jag måste alltid, jag har så här så att jag tar en ny handduk när jag tvättar ansiktet varje morgon och kväll. Och jag har typ, hur många handdukar kan jag ha? Kanske jag har 10 handdukar hemma och jag tvättar var tredje vecka. Så ni förstår att det inte räcker. Hanna, du är bäst. Jag blir skitglad, alltså. Det var fan den bästa presenten. Handdukar. Ja, men det är lite roligt här när man blir vuxen. Då är allting så här som egentligen är tråkigt, blir man skitglad över att få i present. Men det är bara för att man inte vill köpa det själv. Precis, som man bara, trosor! Oh my god! Handduk! Jag fick trosor av henne på julafton. Jag är liksom nöjd med den presenten. Nej, alltså det var så genomtänkt. Alltså man har ju ändå önskat sig vissa saker på julafton. Jag hade verkligen inte önskat mig trosor. Men syrran bodde hos mig i 3 månader. Så att hon visste att jag hade lite problem. Hade inte problem, det var bara jag som tyckte. Nej, alltså jag hade mycket trosor, men jag har ju bara så här bomullstråkiga trosor. Hanna hade fula trosor. Hanna tyckte jag skulle ha snygga trosor. Yeah. Så då köpte hon, och de är jättefina, jag tycker om dem jättemycket. Det bästa med syra är att man kan låna hennes grejer, typ som hennes jacka. Yeah! Så mycket alternativ finns. Jag och syran har haft en sleepover. Och nu ska vi ha en mysdag tillsammans och bara gå och hoppa och dricka chai latte. Vi tänkte först gå i stan, för det är mysigare. Men båda kom fram till att vi typ går i 3 affärer, så känner vi oss klara. Så nu ska vi till Mall of Scandinavia! Ja! Det är så jävla dumt, alltså jag kan inte hålla min chai latte för att den är så varm, men den här tjejen... Så det är extremt tunn hud på fingrarna eller någonting. Jag ville prova en massa saker så här som jag aldrig skulle välja annars. För att jag köper typ alltid samma sak, typ såhär skaterkjol och grejer. Så vi plockar på oss rätt mycket. Ja. Mm. Ja. Men det är så bra här. Vad tycker vi om Mellos? Det ser bra ut. Vi gillar att de har en butik nu för tiden. Grejen är att de här sakerna ser så himla ospännande ut på nätet. Men nu när de kommer till butiken så ser det sjukt nice ut. Vi tycker att Mall of Scandinavia har lite för lite soptunnor, tror jag. Ja. Jag orkar inte mer, jag tuggar inte mer. Och så missar du, Anna. Fy fan vad pinigt. Jag försöker illustrera hur trött jag är i fötterna efter att ha gått den här i 6 timmar. Vi tål inte våra klackar. För vi kör bara sneakers annars. Ja, men sluta. Det finns faktiskt en lösning på det här med klackproblemet om man har ont. Man kan gå så här bara. Det funkar! Kan vi prata om hur mysigt Hanna har i sin sovhörna? Ja. Åh. Men vi tänkte att vi skulle ha en liten hål för er. En liten minihål här mitt i våran lilla vlogg. Vi var på Twilofit! Vi var på Twilofit! Tänk om någon har testat. Jag har någon svitta på huvudet. Och då fanns det tre för ett visst pris. Och då ville jag också ha ett par, för jag hade spannat in dem innan. Så jag tog ett par gråa och hon tog 2 likadana färger. Så jävla fina. De brukar faktiskt vara ganska bra att sätta som så här. Jag tycker om de här. Alltså det... Jag gillar... Eller jag vet inte. Det är liksom... Jag gillar när det är så här tjock spets i bak.
på det sättet. Okej, okay, jag vill berätta det. Det känns som värsta julafton nu, fast jag vet vad jag har köpt. Men det här! Look! Det här är en stickad tröja. Jag gillar när halsringningen är... Alltså inte tillsydd, utan att den är väl rak. Ja. Jag gillar det också, så det är en vanlig svart. Den har så här bulliga ärmar. Det ser jättemysigt ut när du hade dem på dig. Ja, den är jättefin. Så jag var på Viromoda först. Alltså, för det första måste jag säga att jag har handlat så sjukt mycket nu. Det var så länge sedan jag bara gick lös och shoppade på det här sättet. Alltså jag brukar shoppa ett plagg då och då, typ så här. Men nu är jag verkligen... Shut up! Och det är så kul, jag hittade massor av dem. Jag har nämligen ett par byxor som min syrras, som jag älskar. Det är så här, ja men, som mjukisbyxor fast snygga. Men det är bara att jag har använt dem så mycket nu så att de går sönder. Så jag letar med ljus och lykta efter nya. Så då... Jag säger inte så. Säger man inte så med ljus och lykta? Jävla medeltidig. Ett par byxor, ett par gröna från Viromoda alltså, med lite så här knyt här. Alltså, det är en fin detalj. Ja, men alltså, jag är så himla inte grön, så det är så himla nice att ha... Det var så himla kul att ha för en fingers skull. På H&M, jag måste bara att jag tar den direkt efter, så hittade jag en tröja i typ samma gröna nyans. Så nu kan jag vara helgrön. Jag tog tidigare. Ja, jag med. Jag chippar. Jag Har ni hört talas om det här uttrycket? Chippar. Att jag chippar någonting. Jag chippar den här outfiten. Hon tror nog att hon hittar på det själv, för alla hon säger det till har ingen aning om vad det är. Jag har ingen aning alltså. Nej. Har ni hört detta? Jag har aldrig hört Det. Men jag tyckte det var skitsnyggt när jag såg det. Du kan berätta vad det är. Ja, det här är en asbra, vad ska man säga. Om man känner sig lite blek på morgonen så kan man ta den här och bara smörja in i ansiktet, så ser man direkt lite så här tärn ut. Det är liksom mitt liv. Och det är inte som self, alltså... Det är mer som en BB cream nästan. Ja, precis. Fast ingen konsistens. Nej. Så det är bara, man det blir bara... lite tärn. Från Saint-Tropez. Jag tycker att det är jättebra. Det finns så shit I like. Jag tycker att det är så jobbigt typ om jag tar aldrig brun utan sol. Alltså i ansiktet, jag tar bara från halsen ner och neråt. Och det är så jobbigt om man vill vara osminkad en dag och så har man liksom brun utan sol från halsen och neråt. Det ser ut som en likblek liksom fejan. Plus att jag som typ idag, jag har jätteblekt ansikte jämfört mot kroppen. Och sen så försvann lite av mitt smink. Då är det så här vita fläckar i ansiktet. Man bara, oh no. Också på min moda. Ja, det här är så nice. I love it! Jag vill ha en regnjacka hur länge som helst. Och nu hittade jag en som inte var så här svindyr. Bara egentligen enkel svart. Med dragsko liksom i midjan. Och... Jag kommer snora den här. Massa fickor och sånt. Jag älskar det, fickor. Fickor som att tjejackor har aldrig fickor. Så jag köpte ett par... Det syns antagligen inte. Ett par örhängen. Och ett par... Gillar jag. Ringar. De här gillade jag jättemycket. Så köpte jag, tror detta kommer bli mina absoluta favoritbrallor. Som sagt, jag är ju snor inne på ball. Är du snor inne på baller? På brallor. Ja men ett par så här flowiga ballar. Med så här liksom vad heter det här när det är sån där struktur? Alltså plisserat. Gud, alltså jag älskar de här. De var så himla sköna. Jag älskar plagg som när det känns som att man inte har någonting på sig. Så kändes de här. Ja. Sen också inne på H&M så köpte jag en superenkel crop top. Där ser alla. Som det står. Unicorns are real! Ah, det är så true! So true! Oh my god. Ett par klotörhängen och ett klothalsband. Ooh. Jag tror det var det jag köpte. Just det, så köpte jag en grej till. Det hade jag glömt. Åh, just det. Da-da-da-da. Inne på Sara. Sara man. Så hittade jag ett par solglasögon. Får jag flygplan? Tja. Jag känner mig tuff. Men jag vill ha så här svarta briller nu med så här tunna bågar. Som egentligen så var jag ute efter att köpa ett par klotrunda mörka. Men jag gillar de här. Fan vilken bra shopping. Jag är fett nöjd. Nej men vet ni, nu känner jag att vi avslutar den här vloggen. För nu orkar inte jag mer. Gillar ni mina vloggar så får ni gärna likea det här videoklippet. Och så ses vi igen nästa måndag. Ha det gött! Hej. Nej, jag får sluta säga så. Varför är vi också? Varför har jag börjat med det? Hanna berättat att Vilma och Emil säger så. Vi är västgötar. Ja, vi är också västgötar. Så det, man säger så. Jag har inte alls gött. Ha det bra, vänner. Ha det ogött. Ha det ogött, vänner. Så ses vi. Hej.
Nej. Hej då.